Goddagens, Niklas säger här. Det visar sig att Matta frågade mig innan idag om vi inte skulle döda en Wither. Och så frågade jag om vi skulle köra med Bedrock-fusket i Nether. Och då förstod han inte vad jag menade till först där. Och det visade sig att jag hade ett helt elände att hitta min gamla film där jag gjorde detta. Det var ju flera månader sedan. I vilket fall, kolla i beskrivningen så hittar ni länken och även till Pandas film där jag fick idén ifrån då. Det var Pandas idé hur man gjorde detta, nämligen ett litet fusk helt enkelt. Hur man dödar Widowbossen på ett enkelt sätt om man nu bara precis exakt vill ha tag i Nedostar då. Ni kanske har sett även Seth Bling har ju använt sig av detta tricket här på sistone. Så gör man, snabbt och enkelt. Ha det bra allihopa, hejdå!